Shut up and sit down. Vad bjuder vi på för gott idag? Nu ska vi in djupt i Panamas djungler. Oj. Jungle Bird. Fruktig och god drink. Tropiska inslagen i form av rom och ananasjuice passar perfekt ihop med lite bittra tonen från Campari. Lite som kyckling. Mörk rom, Campari, ananasjuice, limejuice och lite sockerlag. 3 centiliter Campari juice. Så. 6, 9. Så. Bra. Oj, vilken färg det blev. Det kan bara det. Ja. Är det gott då? Det lär det inte vara. Nej, det kan vara inte sådär jättegott. Men skulle sötman skulle balansera bäskan och sådär, påstods det ju. Ja, får vi se. Det kan vara ljug och förbannad lögn. Jag blir arg om de ljuger för mig. Ja, det är det är rätt. Du kan bli förolämpad och allting. Ja. Det händer inget, men... You can be offended. Ja. Skål på dig. Cheers. Nej, usch. Det var rätt. Det är ganska mycket bäska. Jag gillar inte bäska. Nej, den ska inte jag dricka. Nej. Den är kräsen. Jag tycker det var rätt trevlig faktiskt. Den var trevlig fram till bäska. Den smakar lite, nästan lite saffran. Ja, och ananasen kommer fram. Men var kommer saffransmaken ifrån? Jag ska ta en slurk till. Alltså den, jag tycker bäskan tonar ner sig med subsequent sips. Så man vänjer sig. Och den balanserar ut rätt skönt. Det är klart för dig är det kanske inte tillräckligt för att du ska tolerera den. Men, den är god fram till eftersmaken. För då kommer bäskan. Nej, men den smakar saffran. Jag tycker ananasen kommer. Ja, den kommer också på slutet. Mm. Ganska söt. Syran framkommer inte. Den har lite, men, men bäskan där. Så man kan ju göra den här utan Campari kanske om man inte vill ha bäskan. Ja, vad ska man kunna ha istället? Tona ner. Ja, istället för Campari kan man ta... Något annat man gillar. Triple sec kanske. Triple sec kunde vara trevligt i kanske. Jungle. Nej, det var ingen favorit där. Ja. Ja. Då tackar vi för oss. Det var snabbt. Hej! Godnatt!